sambosmides. En dag så var Väinämöinen så ledsen för att han hade inte fått Aino som sin fru. Så han skulle rida på en häst i Pohjola. Men sen på vägen så sköt Joukahainen hans häst. Och Väinämöinen föll ner i vattnet. Och han var 4 nätter och 4 dagar i havet. Och sen så kom en örn. Och örnen förde Väinämöinen till Pohjola. Och så frågade han Louhi att skulle han kunna... När han kom till Pohjola så frågade han alltså Louhi att ska jag få en flicka och en häst? Men så sa hon att du får dem om du gör mig en lyckokvarn. Så sa han att jag kan inte göra en lyckokvarn men jag vet en som kan. Och så när han kom hem så berättade han planen till Ilmarinen. Men han var inte så jätteintresserad. Så Väinämöinen sa till honom att han skulle klättra upp i ett träd. På toppen så skulle han vara ner Karlavagnen, månen och några stjärnor. Och när han var halvvägs i trädet så började Väinämöinen sjunga sina trollsånger. Så Ilmarinen hamnade till Pohjola. Och där träffade han Louhi. Och sen så skulle han göra kvarnen av ett ullstrå av ett lamm. Mjölk av en gammal ko. Ett sädeskorn och en svartfjäder. Och sen när Sambo var färdig så gömde Louhi kvarnen i ett hål i berget för att den kunde laga pengar och salt och mjöl och det var jätte liksom värdefullt så hon ville inte att någon annan skulle ta den. Och sen den där flickan som Louhi hade lovat Väinämöinen, så den ville inte gifta sig sen heller med Ilmarinen eller Väinämöinen. För hon tyckte att de var gamla gubbar.